Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Idag har vi en fas 2 här ifrån 2009 här. Och vi ska byta krängningshämmare på vänster bak här. Så att idag kan det bli en rätt så rolig video. Det här ska ju vara en rätt så enkel procedur, men när man säger enkel, när man ska göra en snabb sak med bilar, ja, det brukar ju sticka iväg i timmar. Men vi får hoppas på att det här går bra. Nu kör vi igång videon hur man byter krängningshämmare bak på en Volvo V70 från 2009. Haka på! Ja, här ser vi ju krängningshämmaren här. Den har ju till och med gått av här. Så det är den vi ska byta här då. Och det första vi gör det är att snygga till lite grann här så att vi blir av med lite grus och lite skit här. Och sen kastar vi på den här nya krängningshämmaren då. Och det här var ju en fas 2 V70 2009. Då har ni artikelnumret här på Biltema på en sån. Ja, vi börjar sätta igång med det här. Och när ni håller på med stålborste, på med brillorna. Så, då kan vi skicka på lite rostlösningsspray på den där muttern där innan vi testar och lossa på den. Så, då sprayar vi på lite rostlösning på den där. Så. Och sen kan du ligga på en stund. Vi ska städa lite grejer här. Så vi kommer åt bra här när vi byter den där. Så, då ska vi lossa på den här bulten då. Och lättast är ju med en sån här vanlig mutterknackare här. Så, ska se här då. Ja, då måste vi ta hjälp av en sån där liten nyckel här i för att hålla emot. Eller så kan man ta en sån här liten klämma här bak och hålla i den om man vill det. Så vi får ta fram lite grejer till det här. Så där, då snurrar ju den här muttern här bara. Så då satte jag en sån här liten sån här svetstång, eller vad heter de för någonting, som håller fast den där. Så det är lättare än att hålla på med den här skruven i mitten, tycker jag. Då är det lättare att bara ta en sån här. Så. Easy peasy. Lemon squeezy. We are all Negan. Där har vi den. Jeps. Så gör vi då. Så det är ju viktigt att det är ganska rent och snyggt här innan man sätter på den nya krängningshämmaren. Stabiliseringsstag kan det också heta. Så jag ska ta fram kompressorn också, tror jag, blåsa lite grann här så att vi får det riktigt snyggt här. Så att när yngre tjejen här blir glad när det blir lite ordentligt fixat. Ja, vi skickar på lite tryckluft också på det här innan vi skickar på den här nya stabbstaget. Så där, för att vara riktigt noggranna kan man ju ta lite bromsrengöring här och bara skicka på lite grann så här. Så tar vi kompressorn och blåser rent det här lite grann.
Så, och nu tänkte vi skulle byta bägge två på en gång här. Men det fanns bara ett sånt här stabbstag på Biltema. Så att vi får byta det här nu och sen får vi ta det andra vid tillfälle. Men då vet ni i alla fall hur man gör nu då. Och nu har vi ju blåst rent och snyggt här. Nu är det ganska fint där. Så då kan vi ju skicka på den här. Och då börjar vi då med den här uppre först här. Så. Och sen skickar vi in den där så. Och sen tar vi den andra bussningen här. Ner i den sådär. Så. Muttern tar vi och skruvar fast här. Nere. Och den här muttern här ska dras i 55 newtonmeter. Men vi får säkert hålla i med en sån här i mitten här utav skruven här. Och den här uppe skruvar vi inte fast så där jättehårt just nu. Utan vi kommer att skruva fast den här i 15 newtonmeter den här uppe. När bilen är nedsänkt. Så att vi ser att de här bussningarna går på fint här när vi sänker ner bilen här. Men vi kan dra åt den här nedre här gör vi. Och så kör vi 55 newton på den. Så där va. Och den där ska ju dras i 55 newtonmeter den här nere. Så där, då har vi satt i momentnyckeln här på 55 newtonmeter här. Hoppas vi kan dra åt den utan att den snurrar här nu. Ja, så. Då ska vi sänka bilen. Så ska vi dra åt den här övre muttern här. Och den här ska börja dras åt i handkraft som jag sa. Ja, jag tror inte att det ska inte dras åt något mer än det där. Så där, jag ska gunga lite grann på bilen, får vi se hur det ser ut. Ja, det ser rätt så okej ut va? Ja, vad bra. Och bussningen sitter på och den sitter på. Ja, finemang. Men du, då har vi ju bytt krängningshämmare här, stabiliseringsdag. Så gillar ni videon, tryck gärna en tumme upp, då blir vi glada. Glöm heller inte att prenumerera på kanalen, för det är ju fler videos på gång. Så ses vi i nästa video. Tack för mig, hej på er!